Hej och välkomna till denna handhållna pratstund. Jag säger det än, så jag kommer ju sitta och byta hand här nu. Men så är det, vi improviserar lite. Ja, jag ska svara på lite frågor jag har fått. Och sen ska vi öppna lite paket som jag också har fått. Jag har fått två paket som vi ska öppna. Så att vi gör så, vi börjar med ett paket direkt nu. Och sen så sparar vi oss lite till det andra paketet. Så nu tittar vi på paketöppning, vi hugger in direkt på det. Oj, ska vi se om ni kan gå klart. Nu ska vi öppna lite paket. Det var länge sedan. Nu ska vi dra igång igen här i värmen, för idag är det varmt. Men det är gött. Vi ska se vad det är för kul. Det är ett stort paket. Det var väldigt mycket tejp. Det är bra. Så jag poppar upp. Splittar upp det här. Vi ska se. Tidningspapper. Det känns som att det är en... Oh, är det viking? Oh, det är en kombi. Jag har inga kombi-modellbilar. Jag har ju kombi i vanliga bilar, men jag har ingen modellbil. Made in Estonia. Kolla, är den inte snygg? Jag gillar ju sådana här modellbilar. Det är sådana här jag gillar. Det här är ju ingen leksak. Jo, det kanske är en leksaksbil, men jag undrar vad det är. Nostalgimacken, du kanske... Många är väldigt som håller på med modeller, ni kanske vet mer än jag. Jag håller inte på med modeller på det här sättet. Jag håller bara på för att jag tycker det är roligt att samla på dem. Åh jävla vad snygg. Den här, nu ska jag ställa den någonstans här. Tack för den. Jag hade sett den modellen av 123 kombi i den storleken, så det var väldigt kul. Nu tänkte jag, det här blir inte så lång pratstund, men jag ska flika in en pratstund idag. Nu skulle jag vilja, det är det jag ska göra. Jag ska svara på lite frågor jag har fått från er följare. Och en fråga var faktiskt mail om däckmaskinen. Har däckmaskinen fungerat bra? Vad blir uppgraderingen av däckmaskinen när denna går sönder? Kommer du köpa en med arm? Det var ett ganska långt mail. Jag säger så här, det blir ingen uppgradering. Jag kommer köra med den där däckmaskinen tills den dör. Jag kommer ju laga den om den går sönder givetvis. Men tills den dör, och sen kommer jag inte köpa någon däckmaskin. Som det ser ut nu. Jag kommer att använda min gamla. Den handkrängen istället. För jag kränger inte så himla mycket däck. Det enda som var lite synd med den där handkrängen. Eller det som är synd med den, det är att det är väldigt tungt att kläva ihop. Som pick-up hjul och större hjul. Men det löser jag nog på något sätt. Och bygga någon grej till det. Så att jag kommer återgå faktiskt till det jag en gång var. Att handkränga däck. Så att nej, det blir ingen uppdatering. Däremot så kan det bli så att det utrymmet där den står byggs om så att jag får en större svarv där. För det skulle vara lite kul. Jag har ju släppt lite svarvfilmer nu och sådär och småplock i min lilla verkstad. Och jag ser ju mycket att, ja, det tilltalar inte lika bred publik som mina vloggar gör. Men det är ändå kul att många uppskattar det. Och det var en sak som jag tänkte ta upp också med ta på tal om det här med kommentarer. För att... Oavsett hur man är på YouTube så är man en vanlig människa. Och när jag ser att ni kommenterar och att ni diskuterar med varandra i kommentarerna och ni ger tips, ja då blir jag glad. För det blir lite varm, för att det är där jag vill åstadkomma. Det var till exempel den här filmen nu med Hasselastan. Då var det någon som tyckte att du borde göra så här med hydrauliken. Jättetack för alla tips om hydrauliken på den. Jag kommer tänka igenom det mycket väl. Det sånt tycker jag är väldigt trevligt. Jag hoppar ju runt lite och tittar på YouTube som alla andra. Jag tittar på, på olika kreatörer som är mindre. Och jag ser att det är samma folk som kommenterar väldigt trevligt på min kanal. Kommenterar väldigt trevligt på andras kanaler också. Och jag säger stort tack till er. Det värmer mycket och det är mycket värt. Speciellt om man är ny på YouTube och börjar. Så är det faktiskt riktigt trevligt att få glada tillrop. Någon skriver alltid ha en bra vecka eller vad det står. Krama frun skriver någon och... Man behöver ju liksom inte alltid smöra, det är inte det jag menar. Men det betyder väldigt mycket för en kreatör när det är trevlig stämning i kommentarsfältet. Så jag tackar för att vi har det på min kanal. Jo, Hasselastan, den funkar ju, ni ser ju. Det kommer komma mer filmer om den och diggen och det här. Lite sånt, jag ska försöka göra mera sådana filmer också. Det kommer vara så nu en... stund framöver att jag kommer ta YouTube-semester och det gör jag varje sommar. Men ni märker inte av det, för jag har ju inspelat material på min kanal. Om du är först att titta på det här nu och du har nyss har kommit så drar jag lite hur det funkar. Och det har jag dragit så många gånger, men jag får ofta frågor så jag drar det snabbt igen. Jag spelar in filmer och lägger ut efterhand. Och innan sommaren, eller när sommaren kommer, nu är vi mitt i sommaren, så har jag ett ganska stort batteri med filmer inspelat under vinter, höst och vår och alla möjliga årstider.
Och de håller jag lite på. Det är olika mopedserier och sådär. För att släppa på sommaren. För då kan jag helt ta semester från YouTube. Utan att kanalen dör. Och att ni följer det. Ni får material. Så att därav så gör jag så. Så nu efter sommaren. Om jag har filmat. Jag filmar inte så mycket på sommaren. Men om då på sommaren. När jag har slutat min semester från YouTube. Då har jag lite mindre filmer i min bank. Men då jobbar jag upp dem igen under året. Tills nästa sommar. Så jobbar jag. Och det funkar för mig. Och det som händer då när jag tar semester från sociala medier och så här på sommaren, det är ju att jag mejlar och sådär, att jag svarar inte så mycket på det, för att jag vill lägga min tid på annat och avkoppling. Det var väl det jag tog upp, jag tyckte det var trevliga kommentarer. Jag har tagit upp frågan om däckmaskinen. Jag har fått frågan, och får jag ofta frågan om vad som kommer, spännande vad som kommer på kanalen. Prenumerera och stanna. Eller så, ja, du behöver inte prenumerera heller. Du kan räcka att du tittar ibland och ser vad som kommer. Jag försöker att blanda, och jag kommer försöka blanda. Nu, mina vänner, ovänner och Brittan, som jag brukar säga, så ska vi titta på en till paketöppning från en annan YouTuber. Och vi tittar på den först, så ska vi se. Och det är ju en grej som jag, ja, vi har pratat om det han och jag, men jag förklarar mer efter vi har tittat på klippet. Här kommer det. Jag har fått ett paket. Jag känner igen killen. Det är från Barely Running Sverige, Jimmy. Och jag har inget bord här ledigt, för jag har så jävla mycket projekt på gång just nu på alla bänkar, så vi får vara här på den här huven. Och nu när jag har ju på tråden, har någon en huv? Jag vill inte ha en huv, rostfri huv, för det har jag ganska många. Men jag vill ha en huv i sådana fall i 473 champagne. Har någon det? Får gärna vara, den behöver inte vara perfekt, men får inte vara rostig. Då vill jag köpa den. Någonstans i Mellansverige ska jag tillägga också. För då slipper jag lacka och grejer, för det är svårt att få rätt nyans på guldiga bilar. Men som sagt, rostiga huvar har jag, så att de behöver jag inte ha. Så. Ska vi se här vad det här kan vara. Den här. Lägger den där lite försiktigt i alla fall. Även om huvuden är rostig så är vi lite försiktiga. Kan det vara då? Vad kan vi ta i? Jag vet inte vad det är. Det kanske är något ömtåligt. Jag känner igen det här. Jag känner igen känslan att ta det. Jag kan inte säga vad. Det var tejpat. Det är gott med tejp uppe på Värmdö. Och just det, medan jag håller på med det här kan jag säga att Jimmy håller på med i stort sett, ja, 90, egentligen bara skevor. Mest bensinare då, men ni som tycker av skeva, det kan ju kolla på han, för det gör jag. Han har ju en ramp truck kallar han det, och det är ju så jävla främt. Jag gillar ju biltransporter, det är jag ju väldigt svag för. Det här blir lite som Harry Jönsson-ligan när han håller ska öppna ören där på flygplatsen. Ha, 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 ha. Ja, det är en Linus-grej. Det är en Linus-grej. Det här är verkligen en Linus-grej. Ja, jäklar. Ja, jäklar. Åh, jävlar vad roligt. Det här är ju kromtuter. Barely. Kolla. Barely honking. Tack Jimmy. Det här var roligt. Och det är egentligen bara jag satte en luftnippel där och en kompressor. Jag pratade med honom. Vi var på Nivsta. Det var ju han som gjorde reklam för Nivsta, så jag åkte dit. Och då pratade jag med honom det här och sa jag skulle vilja gå helt bananas. Vi har ungefär samma syn på fordon han och jag. Men vi är helt olika. Jag säger, där han ta bort antenner. Jag kapar ju hål i mina bilar och stoppar i antenner. Han vill ju gärna ha min plåtsvets i hans, förstår ni? Han vill ha clean, alltså soprent. Men jag vill ha extra plusmeny. Lampor, kromgrejer, tutor och så här. Jag skulle vilja vara så himla muppig. Jag skulle ha kromtutor på taket. Och vi är ju vi är ju närmare nu i alla fall. Kolla vad som låg här idag. Fråga nu. Det är väl en sån här Barely Running sticker. Han är duktig på sådana här med klistermärken och sånt och fixa. Ja, det är roligt. Det är snyggt. Ja, snyggt. Barely Running. Det måste vi montera. Tack Jimmy. Jag vill sitta här under PJs bilvård. Tallåsen Ljusdal. Då får den här sitta här. Just det, han kanske kan måla min huvud. Ja. Om inte grann. Jag har en kompis i grannbyn som är duktig på att måla. Han målar rallybilden. Han är en jäkel på att måla. Jag har grejer till att måla också. Huvar och skärmar och grejer. Men sprutar. Men jag blir så jävla dålig av att hålla på med det.
Och i och med att jag blir dålig av att hålla på med det så känner jag mig stressad när jag håller på med det. För att jag vet att jag kommer inte må bra efteråt. Titta, vad glittrigt och fint. Vad jävlar vad det glittrar. Det är lite som en sån här 80-tals diskokula, en gammal variant. Fränt. Nu har vi sett Jimmys gåva till mig. Tack så mycket. Han har gjort snygga dekaler och allting. Jag är inte jättestor på det här med dekaler. Och ja, jag kanske aldrig blir det heller. Det är inte min grej med merch och där. Och merch affärer och heter det, på shop och sånt. Men vi får se. Jag vill hålla det lågskalet som jag gör och hoppas det funkar. Ja, vi pratade han om trycklåstutor. Jag älskar det som han skruvar bort, det älskar jag. Och ja, han vill ha cleant och jag vill ha extra allt. Jag vill ha plusmeny på min Big Mac som jag brukar säga. Och jag tänker på kranbilen som att jag vill ha onboard air. Och vad är det, säger ni då? Jo, det är alltså att jag vill ha trycklåssystem. Och jag vill kunna pumpa bälgarna bak. Jag vill kunna korrigera bälgarna bak. Men det kan jag göra med en vanlig däcktryckstestare. Det är inte det. Och så vill jag ha en slangvinda bak på ena skåpet. Så jag kan pumpa däck och blåsa rent mig själv och sådär. Fortsätta med den som en servicebil. Den har tagit ofantligt mycket tid från mig det här året. Men det har det varit värt. För jag satt och tänkte på det där. Var ska jag lägga min tid i år? Vad ska jag göra? Jag sitter och tänker så hela tiden. Fast inte ni liksom vet det. Men nej, men jag lägger det på det här. Jag lägger det på kranbilen. För det är den bilen som är mest värd för mig att ha. För att det är som sagt min förlängda arm. Den man kör aldrig... Ja, det kan jag inte säga. Kör aldrig fast. För då blir det ju partis urhålet. Men jo, men jag kör nästan aldrig fast med den. Och kranen lyfter det jag inte orkar. Så jag bara känner, nej, den vill jag ge tid. Vissa andra projekt som står, de liksom skadar inte att de står och tar till. Men kranbilen vill jag hålla i skick och hålla i drift. Och jag var lite slö där, så jag besiktade ju inte den förra året. Så nu är den ju förtalsen besiktad och allting sådant. Så vi ska fortsätta med den med gangsterkeps och allt det här. Men jag är återigen, jag säger det flera gånger, jag sagt det andra. Jag ser på många andra kanaler, de köttar på liksom. Och så blir det tråkigt. Jag vill inte komma dit. Märker jag att nej, jag har ingen lust att montera gangsterkeps just nu. Då tar jag det framöver. Jag känner inte den här tidspressen och den vill jag inte ha heller. Så att vi kommer sätta dit gangsterkeps i en film. Men... nu vet jag inte om det blir i sommar, för då har jag YouTube-semester och då blir det ju inte på film. Det skulle jag jättegärna vilja ha på film. Ja, vi får se. Men det lutar ju åt i alla fall att det blir med popnuts. Och det är ju alltså nitmuttrar. För att det var många som skrev det och tyckte det var en bra idé. Och kunna ta bort och göra rent. Och jag är lite inne på det också. Det är ju det att har man borrat för såna här popnuts, då är man ju körd. För då är ju hålen jättestora i taket då. Då måste man ha popnuts. Men vi får se. Det vore lättast så att få rostskydd och täta. Och jag skulle kunna ta bort och göra rent en gång om året också. Det kan bli så. Nu fick jag tutra Jimmy. Det kan bli så att det blir dom. Eller så har jag ju köpt på marknaden 2 stycken elhorn. Det jag vet är att om man har elhorn specifikt. Och kör med dem med öppna trutan, om man säger. Öppna trutan. Många lastbilar har ju sån kromlock på. Då kommer det bli skit i dem och de dör. Jag vet inte om trycklåshorn är lika känsliga för att få in massa fukt och sånt. Men jag tror inte det i alla fall. Vi får se vad det blir. Vad jag sätter hornet också, det behöver inte sitta på taket. Men jag fick ju för mig någon vision där att jag skulle ha 2 horn på varje sida fram på kepsen. Därför att vara lite muppig. Och så skulle jag ha en sån här bromsljus, dragkontakt, sitta i taket med en liten tärning eller någonting. Jag skulle svarva någon fin kula och så kunna sitta och dra och tuta med den där. Ja, jag gör ju som jag vill och det är ju det som många kanske både gillar och stör sig på. Men det får vara så. Jag tycker det vore skitfränt att ha kromtuter på den där. Jag håller på och jag har hållit på så mycket. Jag vet någon har frågat, ska du sätta piper på den? Jo, och jag skulle vilja ha piper gå upp precis bakom hytten på sidan där och ut så här snett och ha bullhorns. Men jag får inte till det. Jag måste flytta. I så fall måste jag flytta. Antingen får jag dra bak avgasröret och sen göra T och sen dra fram dem igen. Ja, det kan jag göra. Men då måste jag flytta tankpåfyllningen. Ah, då blir det svårt. Då måste jag flytta ett fäste på byggnationen till kranen eller till själva flaket. Eller få dra någon sån här slang i någon loop. Jag har inte hittat någon slang förutom kylarslangar som kan gå och göra så med. Det går tyvärr inte att sätta några rör, bocka och grejer. Det blir inte bra. Sen om man ska ha 180 grader på en tankpåfyllning. Ni som håller på med det där, ni vet när man ska stå och tanka då, att man, det blir jättejobbigt då. Men vi får se. Jag har inte dödat tanken om piper än. Men det blir jättemycket jobb. Det vore fränt. Jag är en pipkille på en sån där. På den bilen är det fränt. Kanske inte på en vanlig. Då är det lite mer cleant. Jag hade piper på den andra vanliga hade också. Men då är det lite mer cleant. Men ja. Vi får se vad det blir. Tanken har inte dött ut. Jag vet många önskar det. Och jag måste komma på ett bra sätt att göra det. För ska man dra bak avgasrörerna bak och dra ut dem i bladfettpaket och dra fram dem igen.
Det känns nästan som att det blir lite bara kaka på kaka. Skulle helst jag dra dem då så under ramen och upp precis vid hytten. Men då blir de lägsta punkt. Och den är ju inte höjd. Och jag vill inte höja den heller. Och då blir det lite för lågt när jag är och klättrar överallt. För jag har ju redan kört av ett par stödben. Har jag kört bort 2 gånger. Så att, ja, det behöver vi inte gå in på. Men alltså jag kör ju ut i skog och berg. Och försöker dra stubbar och håller på. Och då blir det ju tyvärr så att. Är det för lågt så åker det bort. Det som är med den, då var det min kompis och jag, Lillis, vi satt och pratade om det här, och han med hundkojan, ni vet. Om, ska jag borra hål, borra ramen och dra dem igenom ramen, men nej, jag har kran där bak och grejer. Och visst, då kanske jag skulle kunna boxa ramen på insidan där, men det börjar bli så svårt, då, eller så svårt, men så mycket jobb, så jag bara känner nej. Så jag har inte dödat det med piperna till dig som önskar piper, men jag måste komma ut ett bra sätt. Någon sa, sätt dem emellan lådorna. Jag har ställt 2 faktiskt spirorör där som jag hade lågrostiga. Inte för att jag skulle ha dem, men jag skulle få visionen i ansiktet, om man säger, i ögonen, att se det. Men det blir för tajt. Det blir fult att ha 2 så tajt i mitten, tycker jag. Jag gillade inte det sättet alls. Det blir den vinkeln alla influencers och alla de här inte vill. Då ser man dubbelhaken, men den bjuder jag på. Den kan vara vacker den också. Ja. Det var piper också. Nu blir det lite random. Nu blir det fram och tillbaka och hit och dit med den här pratsen. Men så blir det. För det finns inget facit på de här. Utan jag kör bara. Nu passar. Nu hade jag 10 minuter. Då passar det att prata med er en stund här. Och det här, ni ser väl det här någon gång nästa vecka då. Ni ser ju inte det här nu i helgen. Mopedbilen har någon fråga om också. Den kommer också. Det är så där avsnitt som är sparat. Det kanske blir när det är några liksom lediga tider sådär. Det finns 3 avsnitt på den. Då blir de 3 på en helg där folk är lediga. Eller sådär. Då brukar jag försöka släppa lite. Jag brukar försöka titta när är man ledig. Och sen, ja, så. Någon av önskar pusha Dakota 3000. Det kan hända att det kommer. Men jag måste samla mer delar för att kunna dra igång ett projekt med pusha Dakota 3000. Och det är inget jag gör innan, känner jag. För att vi ska titta lite på en FZ framöver. Vi ska titta på en Suzuki K50. Det har jag saknat, K50. Men nu är det äntligen. Och det är lite kul, för den K50 är en grannes. Hon hade den när hon var 15 tills hon var... Vad kan hon vara nu då? Ja, är hon 40 nu eller? Hon är äldre än mig. Ja, det är samma moppe i alla fall. Det är lite kul. Så den ska vi faktiskt titta på och se om vi kan få liv i. Och kanske eventuellt köra med också. Så det blir lite kul. Så det kommer hända saker. Men som det nu ser ut nu så tar jag lite semester från YouTube. Alltså inte semester från uppladdningarna. Utan semester ifrån att vara aktiv på det här. Jag kommer bara lägga ut filmer och kolla någon gång i veckan. För att det blir lite som han... Simon skrev ju där. Vad heter han? Veterandoktorn har ju startat en egen kanal som heter Simon Lindell. Ursäkta om jag säger fel namn. Men namn är ju inte... min grej alltså. Och han förklarade lite hur det var med YouTube. Han sa att han var nästan beroende av det här YouTube-studiet. Sitta och kolla kommentarer. Och det blir man. Och det är därför jag vill pausa lite där på sommaren. Så är det. Ja, tack i alla fall. Och för att ni tittade. Och som ni hörde. Ja, en champagnefärd 123-huv i fint skick är jag sugen på. Om någon har. Är det bara så att det är rostfria huvar så har jag sånt. Så då behöver jag inte ha det. Men om det är någon som har en champagnefärgad så är jag väldigt sugen på det. Jag kan även köpa champagnefärgade dörrar också. Om det skulle vara som någon har det. I fint, jättefint skick. Inte för att de är dåliga. Men det är aldrig fel att ha ifall man smäller eller att det händer någonting. Det händer ju saker när man använder sina saker. Så här. Nu ska jag faktiskt gå och krama frun. Och sen så ska jag fortsätta att ha en liten avkopplande helg här. Och leka med något fordon. Det blir nog åkrasklippare tyvärr. Ja. Så är det. Tack för att titta på den här pratstunden. Hoppas du gillar den. Vi syns och hörs i en annan film. Och bara för att jag säger att jag har startat semester. Det kan komma en pratstund när som helst. Det kan komma några klipp. Just det ska jag ta. Jag glömde det. Nu avslutar jag filmen 2 gånger och fortsätter att bladda. Men så är det. Ni har lärt er det nu. Det snurrar i huvudet. Det här med short. Många reagerar på att du lägger ut mycket shortar. Ja, det gör jag. Jag ser att det är jättepoppis. Det är 40% av folk som tittar på mina kanaler tittar enbart på shortarna. Och för mig så är det så här att jag går och filmar dem där till mig själv. Liksom tycker det är kul att spara själv. Men då delar jag dem med er. Och så att det är ju valfritt också. Vill man, tycker man inte om det här med short, då behöver man inte titta på dem. För så fint är det faktiskt med YouTube. Att det man inte tycker om, det tittar man inte på. Så jag ska försöka bli bättre på det här med short. Jag skulle vilja... ja, kämpa på lite med det för att jag ser ju att det gynnar kanalen och det är många som är glada över de här små kortisarna. Vad jag ser för bilar när jag ute åker, kanske vad jag åker i, vad jag gör för stunden. Nu ska jag krama frun. Tack och hej.